I världens största stad, Tokyo, så finns också världens mest använda tunnelbanesystem. Om du som svensk blir förvirrad när du kommer till London och möts av deras extensiva men också klassiska tunnelbanekarta, så är det ändå långt mycket värre i Tokyo. Eller vänta, det här är ju den förenklade versionen av kartan. Den kompletta kartan över spårtrafik i Tokyo, det är den här. Den här kartan, den innehåller både höghastighetståg, pendeltåg, tunnelbanor, monorail, fristående privata linjer och spårvagnar. Totalt finns nämligen drygt 150 linjer av olika slag i Tokyo, mellan 1000 och 1200 stationer, lite beroende på hur man räknar. Shinjuku är världens mest trafikerade tågstation. Innan coronapandemin hade stationen cirka 3,6 miljoner passagerare per dag. Shinjuku i sig består av 5 sammanvävda stationer. De 3 fjärrtågbolagen, Japanese Railway East, Odakyu Electric Railway och Keio Corporation, samt de 2 tunnelbanebolagen, Tokyo Metro och Toei Subway. Totalt rör det sig om 35 perronger för japanska järnvägen och ytterligare 17 perronger för andra tåglinjer. Totalt finns över 200 ingångar från gatan till Shinjuku Station.